Счет восьмую, счет третью, счет ортону, счет восьмую, либо публика мать до лесар, лесар, это лесар, лесар. Энсуик калкоста да 3000 крунор, присед хейдас фирс ма 20%, одар эфтер ма итер лигара 5%. Анже фер эдрингс фактор, фер дан фирс та присекнинген. Скажи, свара по А, свара ви Den høys med 20%, så fra 100, og der med 20%, så blir det 120%, eller like med 1,20. Det første forendringsfaktor. B, han gir forendringsfaktor for den andre prissekningen, så har vi 100, og der med 5%, så har vi 105%, eller 1,05. Så vi tittar på C. Vad kostar cykeln efter de två prisökningen? För i nytt värde. Det är lika med det gammalt värde som är 3000. Multiplicerar med den första ökningen. Multiplicerar med den andra ökningen. Då får vi 3000 multiplicerar med 1,20 multiplicerar med 1,05. Det blir 3780. Det. Vilken är den totala prisökningen i procent? Så har vi 1,20. Multiplicerar med 1,05 så får vi 1,20 multiplicerar med 1,05 så får vi 1,26 eller 126%. Den här är totala förändringsfaktor. Förändringsfaktor. Så totala förändringen så har vi 126%. Subtraherar med 100 från början, så har vi 26% ökning då. Totala förändringen. För C och... Ja, för C kanske det finns olika metoder att göra det. Det är upp till er. Så jag ska titta på en annan metod. Så den andra kanske gör så här. 100%. Motsvarar 3000. Nej, 3000 kronor. Så har vi 10%. Så har vi 300 kronor. Så 20% blir det 600 kronor. Så nytt pris. Måste vara 3000, och där är 600, det är 3600 kronor. Och sen upprepar vi, så har vi 100%, måste vara 3600, och sen 1% säger jag den här gången, det är 36 kronor, och då 5% blir det 36 multiplicerar med 5, är lika med, vad blir det? 30, 180 kronor. Så nytt pris igen. 3600, addera med 180. Sen är kronor, så får vi 3780 kronor som vi fick. Här redan. Den annan metod, det här är en metod. Det finns naturligtvis en annan metod att göra. Vi kan räkna så här, 100%. Och där med 20 som vi har gjort där. Så har vi 120%. Eller 1,2. Sen räknar vi nytt pris. Så har vi 1,2.
Nej, 3000. Och du plussar med 1,2. Vad fick vi då? Jag hoppas att det är 3600. Ja, 3600 kronor. Och då upprepar vi 100%. Addera med 5%. Så får vi 105%. Eller 1,05. Och då den andra, eller det senaste nytt priset då, blir det 3600 multiplicerat med 1,05. Så får vi 3780 kronor. Så ni får, det får ni bestämma vilken metod vill ni använda.